för mycket. Det är därför som vi inte stämmer här uppe. Men lägger åt sidan. Vi är framme vid hit nummer 27 naturligtvis. Och då är det programledning 4 bilar som ska vara ute. Det är 304 Rasmus alltså, Fogelberg, Stockholms Hitler, Volvo 743 poäng. 309 Joakim Salmi, Jerry Stegner, Farmers, Opel Vectra har någon poäng efter slutet hit. 314 Sebastian Larsson, Fogelberg, MSK, 900 har 4 poäng. Och 319 Jimmy Karlsson, Skeppsidan, Opel Vectra. Han ska fixa det här. Men som sagt, man får inte komma plan och man får inte ta något givet, utan det är små marginaler mellan Sofia och Jasko, så det gäller att hålla i. Fajten står nu om andra platsen. Det är Sebastian Larsson från Botkyrka som börjar få lite uppfaktning utan Joakim Salmi-Järvi från Strängnäsvärvet som hänger på riktigt bra där bakom. Salmi-Järvi åker lite yvigt kanske. Han kanske skulle gå in för att köra ett lite kortare spår. De här yviga kurvorna kostar på. Det blir flera meter det handlar om, som man får åka extra genom varje kurva om man går för långt ut. Så att han kanske skulle börja på med att vårda sin körning lite grann. Köra lite kortare väg mellan kursen och problemen nere för 304 då Rasmus Fogelberg som har ett ganska dumt uppställ med förordning på grejerna. Har i alla fall inte lite färdigt. Han går mot en klockren 7-poängare, lite tuffare har det varit om andra platsen, men det ser ut som att det leder ut för det. Sebastian Larsson där från Botkyrka som har 4 poäng på sin första körning är nu på väg mot att ta en 5-poängare. Så det är Salmi Järvi då som har ett brutet tipp bakom sig. Välförtjänst 7-poängare och den har han där. Så då har vi inte på 5 på rullar.